Hej allesammans, nu har jag köpt en till sån här, fast från Rusta. Det här är min gamla, ni vet, som står där och brummar för fullt. Den skiljer väldigt bra. Det är faktiskt ganska skönt inne. Jag ska bara öppna kartongen med nyckeln. Så. Och sen så öppnar jag här. Jag kommer från Rösta. Nu har jag köpt på Rösta, men jag kommer inte ihåg riktigt. Här står det någon manual. Men den tänkte jag, jag läser den inte. Jag kan ju den här fläkten som står där. Så jag tänkte liksom ta bort liksom plasten på den som satt där på. Den lägger jag där så länge. Och här har vi själva AC-anläggningen. Och den här som tror jag man bara kan dra på. Jättefika. Bra. Det är bara att dra bort den. Lägg plasten där så länge. Och sen har jag den nya stående. Där tänkte jag så länge. Ja, och se vad får man med mer i kartongen. Man får med sån här vanlig USB-kabel. Lika bra att snurra bort den där lilla metallgrejset här på sladden. Och nu är det bara att veckla ut den. Så. Okej, USB. Så kan jag, man kan lätt koppla in en USB-port eller någonting. Och den andra. USB-C. Det hade jag inte på den gamla. Och sen så kan jag in där i bakkant. Så. Och sen in i en valfri USB-uttag på datorn tänkte jag. Så. Och sen den här luckan här. Jag bara öppna. Och så min lilla roliga flaska som står här på bordet. Det är bara vatten. Och sen är det bara att ha i vatten. Så är någonting. Om man vill nu så kan man ha, även ha i lite gipsbitar i den så. Men tyvärr så har jag ingen is hemma så jag trycker på power. Wow, den har LCD-skärm. Tvåan. Nu stänger jag av den gamla fläkten där. Okej, det där var belysen tydligen. Så. Det jag upptäcker nu. Det är liksom att. Här har man ju styrkan. Jag tror att jag behöver bara ettan när jag sitter vid datorn och grejar lite grann så. Sådär. Oj, oj vad tyst den går. Wow, vad bra det blev. Och sen har man en filtergrej här. Ungefär som en bil liksom. Som man liksom har för att styra kylningen i. Liksom här. Hur gallret ska liksom stå. Det blir perfekt åt mig. Singeling.